38:e minuten så är det Hana för Häcken, och då kommer också kvitteringen, och det är givetvis Mustafa El Kabir som håller sig fram. Det är touch på AIK-spelare och Stamatopoulos ser på den, men El Kabir noteras för sitt 11:e mål den här säsongen, och Gerhardsson och Häckenfansen givetvis är väldigt nöjda. Vi har 1-1 på Rombergsvallen efter 38 minuter spelat.